Hej allihopa och välkomna till Tillberga-podden. Jag är redan host Johan och vid min sida idag har jag vem då? Jag sitter din kompis Linus cool. Som vanligt Som vanligt Hej Linus Hej Johan Idag, ja, förlåt, mår du bra? Jag mår bra, själv då? Ja, det är underbart väder Det går inte att må annat än bra alltså. Nu är det vår Ja Härligt. Det är underbart. Och en ny gäst. Ja, som, ja, idag gästas vi av Malin Persson som är bibliotekarie här i Tillberga. Välkommen till Tillberga-podden Malin. Tack så hemskt mycket. Välkommen. Kul att jag fick komma. Som vi säger till alla, kul att du vill komma. Vi uppskattar att få hit gäster, det är superroligt. Är ja. det svårt att få hit gäster? Är folk rädda? Det rullar på mer och mer för varje person som vågar ställa upp. Mm. och bjuda på sig själv. Så det är, det är jättekul att se hur det kan växa. Liksom. Ja, roligt. Men jättekul att du är här. Jättekul att jag fick vara här. Det är, mm. liksom, är det en av få gånger som vi faktiskt sitter tre TGS-anställda här i samma rum. Jag tror det. Det är inte så många som har Ja, Anders. Ja, men, Anders, ja, då, Anders. Precis, ja. Men, men, Lisa Brandberg. Ja, ja. det stämmer. No, några, men, men det är inte allt för ofta. Mm. Så det, det är kul. Det, det är en kul. parentes. En parentes, mm. precis. Eh, men Malin, lite så kortfattat då, vem, vem är du? Eh, kortfattat? Ja, ah, herregud. Eh, alltså jag är bibliotekarie, eh, bokälskare över allt annat. Eh, jag är snart 50. Jag är eh, tvillingmamma. Jag eh, är också dotter och sambo. Och ja. Så mycket mer. Mm, nej men ja, det, mm. det finns ju jättemycket mer naturligtvis. Men det är svårt på uppstuds att sammanfatta ja, allt. Men jag tycker du gjorde det bra. Jag har bovlat? Har du bovlat? Jag har bovlat i elitserien en kortis. Oj. Mest för att det inte fanns någon annan att stoppa in, men jag har bollat i elitserien. Var det nyligen? Nej, det var, jag slutade nog 05 där någonstans. 05? Var du duktig? Eller lite senare, nej. Det, det, jag, blev, jag började för sent. Mm. Men det är ju en fantastisk sport där alla kan delta. Mm. Ja, det... Man behöver inte ens, det är mycket enklare än golf till exempel, för du behöver inte ens gå hela den här vägen. Det kan vara halt och lytt och sned och... Allblind. Är bowling stort i Sverige? Nej, det, det anses väl inte riktigt som en sport. Tror jag. För man gärna dricker en bärs samtidigt. Och mm. För jag vet att det är, till, det är tillåtet eller? Ja, så de, jättemånga banor har ju eh, ihop med pub och bar och så. Men, det... men, men den riktiga sporten de är ju väldigt, väldigt duktiga. Vi vinner ju hela tiden, känns det som. Det lilla jag hör. Mm. Är det mycket, hur lång tid tar det att lära sig tekniken att liksom skruva ett klot? Jag vet inte, men de som är riktigt bra är ju uppvuxna i en hall. Ja. Har ju en mamma eller en pappa som har, har en hall eller har jobbat i en hall. Ja. Så när de står upp vid ett års ålder så börjar de rulla klot. Mm. Jag vet att du läser mycket. Men, oh ja. men om jag säger filmen Kingpin, vad säger du då? Jag har hört namnet säger jag. Jag tänker på bowlingreferenser. Ja, ja. Ja. Jag är ju väldigt dålig på film. Men, men jag vet ju att den finns så jag känner igen den. En sån här klassiker. Ja. Ja. ja, det är en av mina stora svarta hål-film. Okay. Kom, jag är bättre på. Kommer du ihåg vad du har fått för bästa? serie då, i en bowlingrunda? Nej. 300 är väl det, ja, det, det är ju, högsta det, du kan det få? Ja det är liksom det ultimata sådär. Då är det bara strike, strike, strike va? Ja. Mm. Men, eh... Och det har jag en bekant som har fått. Oj. En tjej som, är eller det... två i, i, i mitt lag där då som, tror jag, om inte tre till och med. Vad, vad händer i en bowlinghall då? Liksom får man någon alltså, när man börjar, plakat på väggen då? Eller? Ja och sitter namn uppe. Ja det är så? Ja ovanför banorna tror jag. Häftigt. kan man gå på Bellevue och köka. Vilka som är skagit, Hall of fame. Ja men lite så. För en eh, amatör som jag, 206 tror jag jag har fått. Ja men det är, det är bra. Det är skapligt. Ja, det är väl ungefär där någonstans jag också har lyckats. Ja. Det var... Jag tror jag hade sex strike på rad eller mm. något. Ja det är då det ramlar in. Mm. En 300-serie, är det motsvarigheten till att få en till exempel holding one i golf? Händer det en gång i livet att man får en? Inte om du är duktig. Nej okej. Okay. Men, men äh, amatörer eller liksom glada vanliga spelare är det väl en gång i livet? Möjligtvis. Mm. Jag kan tänka mig mycket psykiskt. Alltså Tankarna kommer ja, där ja. innan du ska släppa. Och sen sista börjar kloten. man närma sig så slutar alla andra spel och står ju bakom också. Ja. Så att det är ingen som inte tittar sådär. <laughs> och sen är det olika hur det oljat och sådär på banorna. Så att det, ja. det är mycket att tänka på. Men innan vi släpper bowlingen då, Har du någon favoritbana? Alltså, jag antar att du har åkt runt till lite andra städer och spelat kanske? Ja. Eh, Favoriten naturligtvis hemma där man känner att man mm. hanterar lite. Värst var Gotland och Köping tyckte jag. <laughs> Köping och alla. Ja, ja, där lyckades jag aldrig. Nej. Och Gotland var vi ju till den när jag fick hoppa in och spela i A-laget. Och ja. det var hemskt för hela hallen stod och hånade <laughs> i princip alla laget. Där. Så att då, då var man inte kaxig. Nej. Äh, eller man det. låtsades vara och det gick ju inte bra då. Har du, du spelat bowling i andra städer? Jag, jag har Örnsköldsvik faktiskt. Har jag spelat. Övik. Jag har bowlat i USA. Oj. Oj ja. Då har det är... mm. tänkt för där är ju bowlingen lite större. Ja. ja. Där i, I Sverige. Mm. Men är det en amerikansk sport eller var kommer bowlingen ifrån? Har du koll på det? Jag tror England. Allt kommer från England. Ishockey, curling tror jag. Jättemycket man inte tror mm. kommer från England. Om jag inte är helt mm. fel ute nu. Britterna, de... Så jag brukar alltid chansa på England om det är en TP-fråga. <laughs> ja, men det sport. kanske är så. Billard också. Men det är också en sån här sport som är stor i USA. Ja. Och just de här som du säger, de är så förknippade med, med en tillstånd. Alltså man, man kan bovla eller spela biljard. Man kan dricka en öl. Mm. Och det är kanske det som du sa ja. att det ja, men då klassas det inte som en riktig sport. I något Nej, och det har ju varit ganska tjafsigt att vi bowlingen vill in i OS och inte kommer in. Och så tar man in massa annat konstigt. Mm. Ja, det är ju... Så. du har rätt Det, det borde faktiskt <laughs> vara en OS-sport. För, för ska man vara duktig så måste man ju träna extremt. Det är inte ja. något man bara kan... Nej, det, det hade faktiskt varit kul att titta på tror jag. Bowling, ja. ja. Ja, ja. Det är en West lätt tv-sport också. Det är som en häftigare curling om du frågar mig. Ja. Alltså jag kollar ju hellre på... Att... Lite snabbare. Det ja, går snabbare och det händer lite ja. mer. Ja, verkligen. Nu är det lite otäppet att vi fastnade i sport här. Nu måste riktigt. vi vidare här. <laughs> vi i bowling. Äh, ja, vi nämnde ju att du är anställd eh, bibliotekarie ja. för Tillberg Granskapsservice. Men vad är din relation till Tillberg? Du bor strax utanför va? Ja, eh, jag och mina föräldrar och min lillebror flyttade hit 91. Mm. Köpte mamma och pappa hus. Och sen blev vi kvar. Mm. Så anser du att du är tillbergabor? Ja, mm. länge så förtydligade jag att jag kom från Västerås och inte född och vuxen här. Men Nej. sen jag började jobba och jag har jobbat jättelänge nu eh, så tog det också ganska länge innan jag tog till med TGS-andan och förstod den. Mm. Det var en gång, de hade såna här, om det var förskolan som hade typ någon sån här majfest på Lekberga med scen och barnen gick upp och sjöng och sådär. Mm. Och alla gjorde det. Och jag som är född och uppvuxen på Skiljebo kände att ah, jag hade ju inte ställt mig på en scen och sjungit <laughs> för då hade man ju blivit dödad eller något. Och då började jag fundera på vad det kunde bero på. Mm. Det var säkert äldre barn också inblandat i det här. Mm. Om det. Och sen har vi haft mycket samtal med cheferna och sen också nu sen vi fick flytta till Medborgarhuset så äter jag lunch med cheferna mm. två, tre gånger i veckan. Och där hinner vi också och Anders, Anders Lodström är ju väldigt stor TGS-filosof eller vad vi ska ja. kalla det. Så vi har också pratat massor. Var liksom andan och tanken bakom och sådär. Mm. Mm. 1991 sa du. Ja. Du gick jag på gymnasiet. Ja. Hur länge har du jobbat inom Tillberga grannskapsservice och på biblioteket? Då? Jag började på biblioteket och det var 03. 03. tre ett tag sedan. Så du firar snart 20 åren, som ja. anser. Nästa ja, år som ja, anställd? Ja, ja. Nästa år? Ja, nästa år. Ja. Det, är ju det är ju värt en, en applåd. Ja. <laughs> eller snart äldst på så. Ja. <laughs> Hur har du påverkas under coronapandemin på jobbet med mindre antal besökare åt gången? Ja, eh, jag är ju lite rätt person på rätt plats. Ja. Eh, jag är duktig på att jobba själv. Jag är duktig på att underhålla mig själv. Mm. Eh, och det har ju varit väldigt lugnt. Mm. Och det har också känts nästan taskigt. Man hör hur alla andra jobbar i vården, de jobbar tills de stupar och jag sitter och läser bok på biblioteket. Liksom. Ja. Nackdelen är ju att när det går ner, hade man varit en annan person så hade man kanske varit bättre på att eh, torka hyllor, rensa böcker, storstäda, flytta om. Men jag blir mer så här, jag läste mycket böcker. Och det är för sig bra, men man hade kanske kunnat vara lite mer kreativ. Mm. Men jag är, bra, jag är ju bra på att gå ner i varv och underhålla mig själv och eh, vara på mycket föreläsningar via teams och sådär. Mm. Men hade ni, hade ni att det var max besök, alltså att det var maxantal som fick vara inne samtidigt? Ja, jag tror vi satt upp en lapp på fyra eller fem. Ja, för generellt det... bibliotek är ju innan pandemin ett ställe som det ska vara tyst eller man ska inte prata högt i alla fall. Ja, det där är lite av en myt i dagsläget faktiskt. Ja. Ja, eh, man försöker ha tysta avdelningar och tysta rum men annars så är man rätt mycket för Ljudnivå. att få bort eh, nej men just den här riktigt, riktigt tysta stämningen utan vi, man är mer intresserad av att folk ska komma och umgås mm. eller liksom hänga, att det händer saker. Det kan vara jag tror stadsbiblioteket helt plötsligt körde igång en sån här orkester i foajén och sådär. Mm -hmm. Och oh, många, mm. många har fik och... Men, men det hänger ju kvar lite den här... Mm. Shh, ja, känslan. det är ja. Den... Ska man kalla det myten när man är uppvuxen med att... Aha. På bibliotek, där, där får man inte prata högt. Tyst. <här> så har själva utvecklingen då av biblioteken förändrats sen, för som du sa, jag tänker också sen när man var yngre att det var så här hysch hysch, här ska man vara knäpptyst. Ja, att ja. de profilerar om sig, ja, biblioteken, ja. att det blir lite mer mötesplatser. för Precis, man pratar ju mer den biten än bara lån nu för tiden. Mm. Ja. Tycker jag att jag har sett. Men ja, nu, nu är det inga restriktioner va? Nej. Och märker du skillnad? Har det, börjat, har det blivit lite kosläpp bland de äldre? Att alltså det de samtidigt? äldre är ju de som har varit kvar hela tiden. Mm. Speciellt de äldre äldre om vi säger så. Ja. Och det är det enda de har kunnat gjort i princip. Så, så ett tag så hade vi väl, ja om det var fyra, fem max och du hade gått in tio. Men det känner jag att det är fullt även i vanliga fall. Och ja. eh, onödigt. Och jag tror aldrig det har varit något problem. Någon gång har någon stått och väntat tills någon har gått ut och så där. Mm. Men vi är väl en av de få bibliotekarna som inte har stängt ner. Stadsbiblioteket eh, fick du inte gå in på. Det var typ två timmar per dag man kunde gå in och besöka hyllorna. Annars var det att reservera och hämta upp. Mm. Medan vi har haft öppet som vanligt utom två veckor. När alla bibliotek var tvungna att stänga. Innan de kom på att det fanns en lag som sa att det var demokratisk rättighet att ha ett bibliotek. Mm. Mm. När du säger alla bibliotek, då blir jag lite nyfiken. Hur många bibliotek finns det i Västerås? Eh, det är Stadsbiblioteket. Sen finns det finns också, som eh, ligger lite utanför, precis som vi. Och har egna chefer och ekonomi och sådär. Ja, Bäckby, Råby, Önsta, Skiljebo, Viksäng och Hammarby. Tror jag det är. Ja, det är rätt många ändå. Ja, sju, stycken kanske med Tillberga. Ja, typ. Mm. Ja. Och hur fungerar samarbetet däremellan då? Alla böcker som går in och ut från Tillberga, de går till en punkt och det är till stan då? Stats... Inte de som är våra. Ja, okay. Nej. Vi har ju ett eget bestånd som jag köper in och gör i ordning och ställer upp på hylla och sådana saker. Ja. Med våra pengar. Ja, okay. mm. Sen är det ju ett nytt samarbete sedan november 2019 tror jag, som hela Västmanland. Då liksom regionen har gått in och styrt upp. Så hela Västmanlands bestånd hänger ihop. Så lånar du här kan du lämna i Köping och ditt lånekort funkar i Fagersta och sådär. Mm. Smidigt. Och nytt ja. datasystem. Ja, men det, det är inte så tokigt. Väldigt mycket mer böcker. Och framförallt så väldigt mycket fler andra böcker. För stadsbiblioteket är ju lite duktiga på gallra och vill ha nytt och fräscht och sådär. Medan vissa andra, som jag tror Fagersta, gallrar inte överhuvudtaget. För de har magas hur stort magasin som helst. De har väl någon hangar eller liksom något som de hyr billigt, så de behöver inte gallra överhuvudtaget, så där kan du få tag i allt. Och det är jättehäftigt att kunna hitta en eh, gammal PD James eller någonting som annars inte hade funnits kvar. Och med gallra, det är som att man ja, rensar vi, ut ja, det gamla? Ja, typ. för, för lika mycket som du köper in bör du också plocka bort. Mm. Jag tänkte på ett litet sidospår, men kan man skänka böcker till bibliotek? Man kan men det är sällan någon som vill ta emot dem. Ja, nej. <laughs> så hur återvinner man en bok då? Jag tror att nu har de väl återvinning av böcker på återvinningen så att säga. Ja. Tydligen får man stå och plocka liksom en bok i taget i något hål och vi har ju, jag är det ju 600-700 böcker. Så jag vet inte hur våra vaktmästare kommer att tycka om att återlämna dem sen. En och en. Mm. Så, och det, det ligger vi lite efter med att få bort böcker. Så att bakom biblioteket så är ju den gamla scenen som var biograf förut. Mm. Och där har jag mängder med gallrade böcker. Har du kommit till jobbet någon gång och så är det någon liten barnfamilj som har rensat två kassar som står och bara hoppas på att få flytta in i biblioteket. Gör folk sånt? Generellt. Ja, oftast frågar de först och då okay. brukar jag säga ja okej, okay, men om jag får göra vad jag vill med dem. Mm. För det här med att tacka nej har inte slagit väl ut kan jag säga. Nej. Det funkar inte riktigt. Det blir bara negativt och tråkigt. Och tidigare så hade vi, var ju jag på anstalten också så där kunde man ju då också skicka iväg lite böcker som man inte behövde ha in i beståndet. Ja. Ja, just det. För det är sällan ett problem att ha för lite böcker. Och utlåningen, speciellt på vuxensidan, är nästan bara nya böcker mm. senaste året. Och då behöver man inte ha en pocket från 2011. Vad är det som utlånas mest? Vad är mest populärt? I, nu säger jag ditt bibliotek. Mm. Men, jo, men Jag, jag brukar också jag. säga mitt ja. bibliotek. Och få liksom lite... Finns det någon genre? Finns det någon? Ja, Deckare är ju stort. Och det har det varit länge. Vi har också en hylla som vi nu för tiden kallar feel good. Och det är ju sådana här. För förut var det en kärlekshylla. Men då var det lite snävt. Så nu det är inte bara kärlek utan liksom Mer ja. romantik? Ja, eller vänskap, mor och dotterförhållanden. Allt som får en att känna lite sådär. Och lite lättsammare än en roman. Mm. Mm. Det, kan vara lite mer seriös sådär. Kanske. Är det viktigt att få in ny litteratur? För mm. du sa så här att vissa, det här med att de inte gallrar. Eh, mm. Att få in nytt. Är det viktigt? Ja. Det är nästan bara det som lånas ut. Eh, mest när jag har liksom tittat statistik och sådär. Du som läser mycket. Ja. Det här, jag tänker som till exempel film då. Vissa mm. föredrar så här, jag vill se äldre filmer. Ja. Eller musik. Jag lyssnar bara på 60-tal och 50-tal. Ja, ja. Men med böcker, vad föredrar du? Finns det, så här, den äldre kategorin eller nytt, det lär både och. Förstod du frågan? Ja. Det där var ju intressant, för det är ju mer vanligt, tänker jag mig, inom musik och film, att man föredrar äldre. Mm. Det, det är väl klassiker inom litteraturen då. Men det är nog vanligare inom de andra konstarterna att ha preferenser tidsmässigt sådär. Mm. Det var intressant ja, jag tanke. Bara slår ja. mig nu. Ja. Jag läser i princip också bara nytt. Och det är väl för att jag känner att jag behöver göra det. Jag har en del liksom, lite äldre som jag skulle vilja läsa men kommer inte riktigt till skott där. Mm. Däremot F försöker jag varva så att jag inte... Jag läser deckare, jag läser feelgood och vanliga romaner och jag kör varannan. Liksom, för att... Inte fastna i bara deckare ett tag. Sådär. Mm. Och sen har jag också märkt att det är liksom roligare att hitta en ny bok som också är bra om det inte är exakt samma genre. För om man läser en väldigt bra bok så är det svårt att hitta en till som är riktigt bra. Det blir liksom alltid ett litet tapp där på något vis. Men det ingår alltså i jobbet som bibliotekarie att hålla sig uppdaterad och läsa böcker? Jag tror inte någon kan kräva att man läser. Nej. Men att vara uppdatera. annars är det ju svårt att göra inköp och så där på ett mm. vettigt kvalitativt sätt. tänker Jag mm. äh, Jag tänker så här, förutom om man bortser från själva språket mm. i en bok mm. som är skriven på 50-talet mm. kontra en bok som är skriven i nutid. Om man bortser från själva språket, mm. kan man märka, du som läser mycket, att, så här, att böcker skrivs på ett annat sätt? Alltså dramaturgi, tempo. Ja. Jo, det, det, det blir ju mer... Jag känner, jag tror att man nu kanske jobbar mer både med hur texten ser ut när man öppnar en bok. Att det inte är för mycket text på en sida, att det är lite tal. Att det är korta kapitel, att man är där väldigt medveten om vad som gör det lätt att läsa. Och sen är man, det är lite som man kollar på en l film bara, vad fan kan de inte bara ta upp mobilen och ringa? Mm. Nej, just nej, det var före mobilernas tid. Sådär. Att det är sådana där saker som också märks, för det har hänt väldigt mycket tekniskt i samhället. så. Och sen tänker jag mig att man säkert också kan märka i, för det också har också hänt väldigt mycket i hur man tilltalar människor. Jag tänker metoo, eh, olika hur man definierar sig i, i kön. och mm. så, så, så. Det vore en intressant läsning att tänka så när man läser kanske bara 90-talslitteratur. Och vad var okej då och inte nu? Mm. Eh, vi har ju pratat mycket om den här pandemin. Det känns så tråkigt. Mm. Men jag, jag tänkte på, påverkade pandemin eh, nysläpp av böcker? Alltså, eller blev det mer eller mindre? Jag vet faktiskt inte. Eh, det kommer ju fort några barnböcker om virus och coronaviruset och tvätta händer och sånt där. Så att där var man ju på och fick ut fort. Och sen kom det också ganska fort böcker med en handling som utspelar sig under pandemin. Som jag reagerat, och redan liksom. Men då kan, man kanske hade boken färdig och sen stoppade man bara in för att vara lite nutida så. Men tror du kanske att en författare fick lite skjuts i rätt riktning av att pandemin kom. Att då kunde de fokusera ja. på att skriva böckerna. Ja, jag var på en sån här deckarfestival i Eskilstuna. För Eskilstuna har ju ett deckarbibliotek med liksom ansvar för deckargenre och sådär. Så då har de festivaler och så var det en nu höstas kanske som man kunde gå på. Och där eh, pratade författarna om att de hade... För det är många som har börjat på nya serier, tror jag det känns som. Mm. Och det tar ju väldigt mycket mer att börja en ny serie för man ska skapa en, en ny värld, man ska skapa nya karaktärer, hela researchen. Kör man på med något man redan har skrivit, då har man det färdigt, och börjar bara handlingen. Och det tror jag många kanske har tagit sig tid till. Och det, det är väl kanske något som vi märker lite nu att de har hunnit ut med. Mm. Ja, det är intressant hur mm. vissa yrkeskategorier faktiskt har gynnats ja. av det här. Jag är lite nyfiken ifall det är någon vuxen person som går och funderar på att omskola sig eller om det är någon yngre som går och funderar på framtiden. Hur blir man bibliotekarie? Vad studerar man? Mm. Eh, man studerar ganska mycket. Och det här blir folk också väldigt förvånade över. Eh, Vad då, då? Du sitter ju bara där och stämplar böcker. Mm. <laughs> är väl, nu stämplar man ju inte längre. Nu är det datautlåning och så. Men... Eh, jag har läst fem år på högskola och universitet. Och då har jag ett år extra för att det inte gick jämnt upp med antal poäng och intagning. Mm. Så det som är specifikt biblioteksrelaterat är ju två år i Uppsala med en D-uppsats. Och då är det ju krav att man ska ha gjort en C-uppsats innan. Så det är väl fyra år ungefär. Mm. Men Kanske vad, vad läste man då? Du... I, I Uppsala så att säga. Själva sådär. utbildningen? Mm. Vad är det för utbildning? Eh. Man lär sig katalogisering. Mm. Hur man ordnar information och kunskap. Man lärde sig projektledning. Man lärde sig... För vi jobbade utifrån fall. Så det var aldrig något prov eller någonting. Utan man hade en grupp och så fick man ett problem. Och så skulle man lösa det här problemet. Att, hur gör man för att till att en forskare inte forskar inom ett ämne som redan är färdigt. Och sådär. Vi gjorde hemsidor, vi gjorde databaser och rullade upp på hemsidor. Mycket sånt där. Mm. Inte så att man kan gå ut och vara någon IT-tekniker eller någonting. Men man förstår lite när det sen ska göras och har någon sorts grund. Mm. Så det krävs en högskoleutbildning för att jobba som bibliotekarie? Mm. Ja, ja, sen kan man jobba på bibliotek. Dels som assistent. Och även så har man nu börjat anställt personer med annan kompetens, kanske inom drama, inom pedagogik, fritidsledare för att man vill attrahera ungdomar på en annat sätt och få input. Mm. Sådär. Är det någon specifik linje på gymnasiet man ska välja då för att Nej. ha en förgrund? När jag sökte till Uppsala så hade jag läst på högskolan då, tre år. Jag, läste svensk, jag började med litteraturvetenskap och min enda plan var att läsa litteraturvetenskap för jag älskar litteratur och böcker. Men sen blev det svenska och sen blev det historia. Och för att knyta ihop det här då så blev det bibliotekarie och alla bara ja men det är väl självklart. Medan jag inte hade fattat det. Att det var självklart att jag mm. skulle bli bibliotekarie. Och då, när jag ansökte till själva biblioteksutbildningen i Uppsala då var det intervjuer, det var prov, det var skriftliga prov, man fick skriva uppsats på engelska och sånt där för att se att man rent kan klara en utbildning. Och sen valde man också hellre killar personer som inte hade humaniora som bakgrund. För en bibliotekarie är ju ofta en tjej som har läst litteraturvetenskap. Och för att då Det finns ju väldigt många bibliotek som inte folkbibliotek så inom företag och på universitet och sånt där. Så då behöver man också få in personer med annan bakgrund. Mm. Så hade man då nå annan typ teknisk bakgrund eller naturvetenskap eller någonting, då, då var man väldigt attraktiv. Mm. Ja, men en liten följdfråga, det var just könsfördelningen. Hur, hur ja. ser du ut? <laughs> ja, det är ju mer tjejer Där. och kvinnor och så. Mm. Går båda könen under samma beteckning eller titel? Ja. Hur ja. Mm. tror du att ja. det är, vad tror du beror på då? Läser män mindre? Eller? Det är, verkar väl vara så tyvärr. Och när de läser så läser de ju hellre facklitteratur än skönlitteratur. Mm. Och om man tittar på unga så läser ju de hellre biografier än något annat. Det måste vara verkligt. Hur mycket, hur mycket läser vi idag? Nu tänker jag på samtliga. Läser människor mindre eller mer än för 30 år sedan? Jag gissar på mindre. På grund av att det är så mycket annat man också vill göra. Men det är ju inte dött och det är inte på väg att dö ut. Och det är inte så att alla e-böcker hotar den vanliga boken. Det kan vi inte heller se någonstans. Utan om jag tittar på mitt läsande så tycker jag att det är liksom komplett Varann. En van, jag läser alltså vanlig pappersbok, jag läser böcker på telefonen och jag lyssnar eh, i olika situationer beroende på vad man är och vad man gör och vad man har tillgång till. Mm. Vad skulle du säga, eh, magkänsla nu då? Och, men, men vad är roligast med ditt jobb? Nu höll jag på att säga plastaböcker, men det låter ju jättetråkigt. <laughs> och väldigt något man inte behöver ha fem års utbildning för. Nej men jag, hela min ingång till mitt yrkesliv är ju att jag älskar böcker och jag älskar läsning och jag älskar den skrivna berättelsen. Så det är ju fantastiskt när låntagare kommer tillbaka och säger att jag har lyckats hitta en bok de ville läsa. Och jag tycker att det händer ganska ofta. Och att jag också sa, åh oh, vad skönt du är tillbaka eh, om jag haft vikarie någon gång. Mm. För du vet vad jag vill läsa. Och det här stället är också, dels är Det är ju litet och dels är det är bara jag som jobbar. Så det blir väldigt, väldigt specifikt för det är alltid jag som är där och lånar ut boken till dig. Mm. Och kommer också ihåg. Och kan tänka, ah, gillade du den? Då kanske också du gillar den. För ni brukar läsa ungefär samma. Mm. Så, så att det är ju det roligaste. att eh, Dels få folk att börja läsa. För det har jag en dam jag tänker på rakt upp och ner som aldrig hade läst. Säkert 70-70 plus. Och nu har jag börjat läsa böcker. För att hon råkar få rätt bok. Vad var det för bok? Jag kommer inte exakt ihåg. Men kan det vara en liten så avgörande faktor, det här med intresset för att läsa? Att man, man får en bok som är så här, wow. Mm. Eller bara någonting ja. tvärtom kan det Ja, för, för man vill ju hitta att det är alltså läsandet som en nöjesaktivitet eh, och inte bara tjatandet från skolan. För Det är ju därför man också delar på folkbibliotek har ju inte längre ansvar för skolan och deras litteraturförsörjning. Det ska ju skolan sköta själv. Utan folkbiblioteken är ju för en fritidsläsning. Och Det är ju först när man får till en, ett nöje läsande som det kan bli många timmar läsande och man blir bra på det. Och då har lättare att ta till sig skriven text i utbildningar och så vidare. Vad tycker du generellt om ljudböcker då? Är det ett bra komplement? Absolut. Nu är det också en sån här väldigt inte cool grej men ljudbok och pussel är ju perfekt ihop. Ljudböcker när man är ute och promenerar när man kör ner till Falkenberg när man är hemma stryker, lagar mat. Ja, mm, det håller man om. Mm. Jag tycker ljudbok är Jag har alltid fantast. en ljudbok på gång. Jag sitter och plastar böcker på jobbet och lyssnar på ljudbok. Mm. Sådär. Och Linus, du är också en ljudboksfantast. Ja, det har blivit så. Jag har väl haft jobb, olika jobbtitlar där jag har kunnat ja, mm. <laughs> ha den förmånen mm. att jag kan lyssna mycket. Men jag har ju aldrig varit en person som gillat att läsa, speciellt i, i böcker i skolan eller sådär. Men jag har ju märkt att jag lär mig mycket bättre också om jag spelar in mig själv när jag läser mm, högt mm, mm. och sen lyssnar på det. Eh, så jag tänker, man kanske är olika där. Ja men det, det är olika sätt att lära sig. Jag är ja. precis tvärtom. Jag måste, ja, jag lyssnat på en ljudbok, jag kan då nästan aldrig tala om vad folk heter. Nej. <laughs> för Jag måste se det. I, I text Ja. ja. Nej, för, för mig blev det som att, efter sju, åtta rader ner så då, då kommer jag inte ihåg vad jag hade läst. Alltså, jag blev uttråkad. Mm. Var det någon liten så här skissad bild i boken då var man lite lättad. Bara, ah, skönt, bilden gjorde mm. att jag, bild. Du, du, ja, kommer jag ja. ihåg vad lite eller vad. Ja. Men Men det är intressant. Men så, så här, herregud vad det har exploderat med ljudboksformatet ja, sedan ja. bara 2010 egentligen. När mm. det knappt fanns en ljudbok. Ja. Men, eh, Ja, intressant. Ja, Ljudböcker har funnits länge, men de var på kassett och sådär. Ja, just det. Det, det är, ju ja, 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 är enklare nu i telefon och, jag tänker när de är, och abonnemang. tänker abonnemangen, bokbyte och liknande. Ja. Och det finns ju också, biblioteken har ju också den möjligheten att man kan ha en app nedladdad och låna ljudbok. Mm -hmm. Precis som de här abonnemangen. Det var smidigt. Vill jag bara nämna ja, alltså. då i sammanhanget. Ja. Och det kan du låna kostnadsfritt alltså? För att du har ja, ja. Bibliotek ja, ja. ja. Jag tänker på, ja, vi var inne på ljudbok, men jag sprang ju mycket på bibliotek när jag var yngre, men jag var ju där för att jag ville låna musik. Mm. Har du haft en? Man vi har då... inte musik nej. hos oss tyvärr. Nej. Ja, för att veta, stadsbiblioteket, då kunde man hyra tio cd-skivor de hade vinyl. Och... Ja, och nej, ja, och det har de ju fortfarande. Jag minns när jag var liten, eh... Då var det Skiljebo bibliotek. Då åkte man ju dit och sen satt man i en sån här gradäng, det är en hård soffa som en sån där liten upphöjd sak, och lyssnade på skivor. För då mm. så gick man med skivan till personen i disken och så satt de på en skivspelare och så kunde man sitta flera stycken och lyssna på samma. Mm. Det kan jag sakna lite. Mm. Och det är det också folk som har frågat efter faktiskt. Mm. Så det är lite synd att man har tappat den gemensamhetslyssningen. Mm. Eh, böcker, det är det vi pratar om. Det är lätt att hamna där. Ja. Vad är din, eller vilken är din absoluta favoritbok? Eh, jag brukar... Jag har två som är väldigt speciella. Eh, dels eh, Jane Eyre, att det var den första klassiken jag läste och tyckte om. Så det gjorde ju att jag vågade eh, söka till litteraturvetenskap och sådär. För den var liksom trevlig. Vad är det för typ av bok? Då? Eh, det är en engelsk... Det eh, handlar om eh, en ung tjej, fattig, som kommer till ett ställe och eh, börjar jobba. Alltså det är 1800-tal, sent 1800-tal. Eh, och så har han en galen fru på vinden. Det är en här klassisk litteraturgrej. Eh, mm. Mad woman in the attic. Eh, och sen var det också på 90-talet tror jag eh, Dirty Weekend med Helene och eller något sånt. Det heter hon. Som var en Ninja-feminism kallade min frö lärare på, på litteraturvetenskapen det. För då var det en ung kvinna som bodde själv i London tror jag som blev förföljd av en man. Och På olika omvägar så bestämmer hon sig för att inte vara ett lamm utan vara en varg och inte, inte bli ett offer. Så hon eh, bryter sig in och slår ihjäl den här mannen med en hammare. Okay. <laughs> Vilket var en... Eh, för, för, för hon går till någon sån här eh, som eh, ger henne råd att man måste lite välja i livet om man eh, tar tag i saker eller inte. Liksom. Sen, sen är det en väldigt drastisk mm. lösning på problemet. Men... En ninja-lösning. Ja. ja, men lite så. Och det var väl en av de första jag läste när en kvinna liksom fick vara våldsam och göra det en man hade gjort och lite sådär. Nu finns det ju väldigt mycket inom polis och genren med eh, roliga kvinnliga. Börja med hon Salander och fortsätter framåt. Gillar du Millennium-trilogin? Ja. Jag köpte inte in den överhuvudtaget. Jag ratade den helt för den såg så Populis eller där. Och sen var jag väldigt tvungen och så läste jag första och föll handlöst. Mm. Jag Just eh, Lisbeth Salander. Det, ju. det är lätt där, Män som matar kvinnor. Den eh, är ju en av mina absoluta favoritljudböcker. Mm. Den har jag säkert lyssnat på tio gånger. Mm. Bara för att jag finner det det är en trygghet att man känner igen detaljerna. Mm. Men jag hittar hela tiden nya infallsvinklar. Ja, ja, ja. Men den tycker jag är så bra. Har du bra. lyssnat på alla i serien? Ja. Även Lagerkrantz? Nej, förlåt. Nej. Bara de tre första ja. som Stig Larsson För nu serien. kommer det ju en ny. Ja. En kvinna som ska fortsätta. Jag blir lite anti där. Att, ja. För det är ju inte samma författare. Och då... Jag, jag kan alltså, inte riktigt jag låta bli. Är jag så är så rädd att jag ska bli besviken. Ja. Eftersom ja, jag kan inte låta bli att tänka att det, det är en annan person som har skrivit. Mm, mm. Ja, det var vissa delar där jag tänkte Nej, men det här hade inte Selander sagt eller gjort. Eller så. <laughs> Hon bara kör. Ja. Men åter till de två böckerna du nämnde där som var två favoriter. Mm. Uh, är det sättet de är skrivna på, är det detaljer i böckerna eller vad är det som gör dem till bra böcker? skulle du säga? Uh, dels att det är lätt att läsa dem. Och det kan jag inte alltid, liksom... för många kan jag säga att oh, jag kan inte läsa böcker som är skrivna på det och det sättet och jag har inte hittat något sånt i mitt läsande, att jag inte kan läsa böcker i jag-form eller i dåtid eller någonting sånt där. Mm. Så att dels att det rinner på att det inte att man dyker in i berättelsen på något sätt, att det liksom det är inte ett motstånd. Mm. Och det kan jag inte alltid förklara varför. Det kan vara jag som inte är koncentrerad eller inte är bra på att läsa exakt just nu. Eller att det är hur, hur de har skrivit. Men i den här uh, nyare boken, där, och den här Dirty Weekend, så är det ju handlingen att hon slår ihjäl honom med en hammare. Mm. Ja. Nej men just uh, att bara tanken att inte... Ja, att inte bara vara passiv. Mm. Sen, sen förespråkar jag inte på något sätt att man ska hjälpa folk eller liksom, den men att som tjej och kvinna, får hon är också väldigt liten, hon heter Bella tror jag, hon är liten och hon är tunn och känner att mig har man hjälp på en gång liksom. Mm. Och bara tanken att inte, inte vara rädd och akta sig och gömma sig utan hon har också rätt att leva. Liksom. Våga leva ut. Ja. Bara Kändes som någonting nytt då i alla fall när det kom. Mm. Om, om du har valt, förlåt. Nej, förlåt. Ja, om du har valt den här boken verkar spännande. och Jag har inte tid att läsa idag så jag lyssnar på den. Mm. Men hur känner du där? Är uppläsaren viktig för dig i en ljudbok? Ja, det är den. Och det börjar bli svårt att hitta. Jag vet inte... Jag kan ha svårt att lyssna. Jag har ett exempel, jag vet inte vad uppläsaren heter, men hon läste en bok av Nora Roberts som jag lyssnade på. Och jättemånga älskar ju Nora Roberts, men de är ganska likadana allihopa, så att det räcker med någon, någon gång ibland. Sådär. Och sen när hon gick över och läste då, Liksom lite mer avancerad litteratur eller något annat eller om det till och med var en eller något som var väldigt annorlunda jämfört med det första hon hade läst som jag lyssnade på mm. då blir det ju lite kortslutning. Det blir fel röst till fel berättelse någonstans. Ja, det. Och det kan vara kinkigt eller också om någon bara är riktigt dålig på Täppas Fågelberg lyssnar jag på och då hörde man efter Smaskande. varje ord. Jag bara, ja. det går inte. Det kan inte vara så här. Alltså då, ja. rösten, då rösten matchar inte boken? Nej, och det är inte att det är något fel på rösten Nej. eller inläsningen. Utan det att jag eh, klistrade den på en sorts eh, bok. Eh, Omedvetet mm. vid första lyssningen. Så. Men mm. sen har jag lyssnat, hon läser in väldigt många böcker. Så att det har lite liksom försvunnit. Sådär, efter inötande. Du mm. har ju också läst många böcker. Hade du kunnat läsa in en ljudbok, tror du? Hade du tyckt det var spännande? Jag hade tyckt det var spännande, men jag vet inte hur det skulle ha gått. Vet du hur det skulle gå tillväga då? Nej, jag har funderat lite på hur de gör. Om de bara läser eller om de... Jag misstänker att de liksom har massa anteckningar. Att jag skulle vilja se hur en bok ser ut. Mm. För någon som ska läsa in. Men mm. det är rätt mycket jobb med det. Ja. Det fick De... vi erfara av vår föregående gäst. Hannes ja. Han hade läst in något eget va? Ja han har läst in eh, en, två det. av sina böcker ja. Ja. Och nej, det, han, han sa väl det att han hade en bild av att det skulle vara lättare än vad mm. det var va? Och, det, och sen att tidskrävande och det är jobbigt ju att sitta sitta och läsa. Ja det är också tidskrävande att lyssna på en bok. Det går ju fortare att läsa den själv. Ja. Men bara sitta om man läser här... relativt normalt. Liksom. Bara att sitta och lyssna på er nu, så, ni har ju behagliga röster båda två. Ni kanske skulle, <laughs> om tio år kanske ni är bokuppläsare. Ja, ja, ja. Om det är någon som hör nu ja, precis precis jobb, upp. extra jobb. Ja. Uh, Uppskattningsvis då? Hur många böcker tror du att du har läst? Nu är det ju så här att jag behöver inte ens uppskatta. Nej. <laughs> alltså, det här är jätte, jättenördigt, men också ganska vanligt. I, eh, sen maj 1985 har jag skrivit upp alla böcker jag har läst. Okay. Och jag tror att det är någonstans på 2500. En liten <laughs> applåd. Ja, det är galet. 2 500. Men vad är anledningen till att du skrev upp då? Började det? Började bara som... I början så var det några enstaka tidningar, alltså serietidningar också med, kanske 15-20, så man kan väl dra av 20 i det här slutet. Men ändå. Jag vet inte varför. Jag har också, jag har det ju då i olika små böcker, sen har jag också eh, hade ett kartotek. För jag märkte att jag hela tiden, men den här har jag läst. Och så ska man bläddra tillbaka. Så då Smart. hade jag Ja, eller extremt supernördigt. Eh, så då hade jag en hel tisdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Ensam hemma, alla var bortresa, jag hade ingenting för mig. Då satt jag och började, gjorde ett kartotek helt enkelt. Så. Där man bara lyfter Stephen King och så kan man kolla alla jag läste om Stephen King. Det slängde jag när jag fick barn men nu håller jag på att göra ett nytt. Dillys bokhylla från Ikea. Ah, Har någon sån hemma? Du ja. antar att mycket böcker hemma? Nej, jag har ju inte det. Okay. Jag hade, eh, innan jag blev sambo så hade jag en vägg med typ tre sådana. Som detalj för att det är snyggt liksom. Och där jag samlade eh, böcker jag ville ha kvar och som jag tyckte definierade mig. Och kommer det hem någon annan boknörd så kan de liksom, ja ja det här är Malin och det här står hon för lite så. Men sen träffade jag en man som flyttade in och då fick jag ju rensa ur. Och sen har jag inte riktigt återkommit. Men, ja, okay. var det? Du, du rensade ur, skulle han ha plats med några grejer där? Ge... Nej, det var, jag bodde i en toa och sen försökte vi få rum med honom också. Aha, okay. Eller jag tror att jag kanske rensade böckerna kanske, när vi flyttade till det här stället. Och nu kanske. Jag har ju några böcker kvar. Jag har lite på eh, bibblan också som är mitt som eh, inte har gallrats eller som gallrats och flyttat till mig. Som jag ibland lånar ut och ibland inte. Och så. Mm. Men det är en trevlig inredningsdetalj. Med, ja. med, med, eh, och jag har böcker. ju plan att i framtiden i ett annat boende liksom, ha mycket böcker igen. Jag känner att jag saknar det. Jag läste en bok i, i somras där det var det var ett ungt par som flyttade ut på landet och skulle leva med självförsörjning och så var hon i väg till någon så här bokloppis, Kopparberg tror jag, någonstans, någon boklada eh, och hittade och köpte på sig gamla eh, barnböcker. Sådana här hon hade älskat som flicka. Liksom. Och Då kände jag att det här vill jag också göra. Jag vill ha Kulla-Gulla, jag vill ha en på Grönkulla. Sånt där så jag kan läsa för min dotter. och ha för att de var speciella. Men då behöver man ha lite utrymme och så. Kan man sammanfatta att en bok är inte bara en bok? Så kan man, nej, ja absolut. Eh, och det här med läsning, jag brukar säga att man får leva sitt liv många gånger mm. eh, och leva någon annans liv eh, genom att läsa eh, skönlitteratur, är ju det jag läser och också förespråkar. Liksom för att det, det blir nerkokat flera andra människors upplevelser. Och, sådär. och jag hävdar ju också att det mesta jag har och har gjort och klarat av gör jag på grund av att jag läser. Finns det någon genre som du inte läser? Då? Science fiction. Och väldigt lite fantasy. För att det hittar på, eller? Alltså att det inte tilltalar din person. Ja, det, det är lite så. Ja. Jag gillar nog verkliga berättelser men inte liksom från verkligheten. Fortfarande påhittat skönlitteratur men i vårt samhälle utan aliens och trollkarlar och så. Så vilka tre genrer föredrar du? Då? Ja, deckare och spänning läser jag mycket av. Mm. Och en hel del feel good. Feel good. Eh. Och någon, någon enstaka lite mer seriös roman. Mm. Väldigt lite biografi. Det, det är om, ja, Zlatan senaste och den första måste man ju läsa. Liksom. Mm. Och någon, någon till som dyker upp. Men... Var den bra då? Zlatan? Ja, jag tyckte att den senaste som kom ger ju en väldigt bra inblick i Zlatan. Jag tyckte han bjussade på sig själv och sina... För han är ju en speciell person. Mm. Stor person med stort ego och sådär. Sen kan jag väl fundera lite hur... Har du läst den? Nej. Nej? För han pratar ju en del om hur... Nu är det inte han som gäller utan det är hans... Eh, möjlighet att lära andra. Och att han, han också eh, är en sån stor person och sån duktig så att även domare vänder sig till honom för att bli vägledd och sådär. Och där kanske man skulle vilja höra domarens eh, sida av saken. Så, så men eh, ja, jag gillar Zlatan. Mm. Folkkära Zlatan. Jag måste fråga också, det frågar vi ju Hannes också, men det här med Bok kontra film. Mm. Har du någon gång, du läser ju mycket, men har mm. du någon gång läst en bok, sett filmen och bara wow, vad bra, eller tvärtom? Vad har de gjort? Ja, ja, ja. Det går ju, man läser inte en bok och ser en film. Det är I princip. så? Nej. Jag vet, jag tror, Anna Jansson har ju en långradda radda deckare som också är tv serie och jag vet bara första den så var de så sådär någon dog som inte var död i boken eller tvärtom och och sådär. Så nej det är svårt. Som om du har en bok mm. då, då vill du inte se filmen? Nej och sen ser ju inte jag filmer generellt sett alls. Så, så det brukar ju lösa sig ja, på okay, så okay. vis. Eh, en, av, en av mina stora, stora kärlekar just nu är ju Fredrik Backman. Ringer ingen klocka någonstans? Nej. <laughs> en man som heter Ove. Ja, ja. Ja. Uh, Netflix-serien Människor med sammanbrott, eller vad heter den? Ja. Ja. Ångest. Ångest, ångest. Ja. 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 Väldigt bra serie. Ja. Uh, och där funkar filmerna relativt bra, kontra böckerna. Mm. Och även den här oh, ungdomsserie, Katniss, Hungerspelen. Hunger Games. Ah, Hunger Games. Där tror jag också de följer så att, och, eh, bilder och sånt tyckte jag funkade liksom mm. bra. Jag eh, gör ju ofta tvärtom då. Jag tittar på filmen eller serien först och sen lyssnar mm. jag. Och som du säger, det är ofta man tycker att böckerna innehåller så mycket mer. Ja, det är ju ett helt annat mer ja. Som inte framgår. Millennium-trilogin tycker jag faktiskt de höll en ganska hög nivå. Mm. Även om böckerna fortfarande är bättre och innehåller mer viktig info. Men nu ska jag höra den, den här boken i ljudformat vet jag är en ganska ny. Det är en dansk författare, Kastanjemannen. Ja. Det är den bästa tv serie som jag tycker de har typ fångat allt som boken mm, har. Den för är där tror jag jag har bra. både läst och sett. Mm. För boken har jag på, på nacken tror jag. Ja det kan nog stämma. Och så hade jag väl läst den utan att ha jättebra koll på den så. Mm. Och sen såg tv-serien så här, men det här känner jag igen. Den... Och då blir det jättejobbigt att lyckas placera och, och vara här och så. Ah, jag tycker Danmark levererar när det gäller. Det. Ja, de eh, kriminalspännande eh, böcker, då. Ja, ja, där kan de. Jag in på danska författare. Jussi Adler-Olsen, säger jag bara. Mm. Nej, men Det är inte han. Det är, Nej, men, men det, det är namnet ja, jag är ja. inne på nu. Tror jag. Ja, det får du inte missa. Nej. Där finns det också filmer. Mm. Faktiskt, med den här sektion X eller EQ. Q. Mm. Q. Där Fares Fares tror jag spelar den invandrarmannen som kommer att jobba som städare först va? Kan nog stämma. Mm. Det blir en intressant utveckling. Mm. Det, det har det... kommit precis en ny som dyker upp på biblioteket om några dagar. Mm. Det kanske är det som gifter sig bättre om man tänker att den kombon bok och serie passar bättre än bok och ja, film. Just ja. för att så här film det är, så här, det är komprimerad tid. Mm -hmm. det, är så, ja, det är två timmar. Och sen ska man försöka återspegla en bok med en serie. Då kan man ja, men nu kör vi 10, 15, mm -hmm. 20 avsnitt. Och då är det lättare kanske med. Det kanske är mer framtiden att de, det kanske blir mer ja, serier. Ja. ja, serien har ju sen ganska lång tid också kommit starkt kontra film. Mm. Både hur, hur skådespelarna vill, vill jobba och eh, få betalt och sådär så har det ju gått framåt bra på seriesidan. Mm. Sen vänner tror jag, var inte de som förhandlade? Så att alla hade lika mycket betalt och fick upp, har eh, jag fall mig jag något. Ja, mycket pengar. Mm. Men ser det som du säger, om man nu ser, jag tror, nu har jag ingen siffra, men det känns spontant som att det görs i fler serier i dagsläget än film. Mm. Det är så sjukt mycket serier för att det eh, Format som många gillar. Mm. Kommer nya hela tiden. Ja, hela ja men det är kanske lite på gott och ont också. Men ja. det kommer ju mer serier. Eh, ja, några författare som du uppskattar att läsa böcker av? Har du några sådana favoritförfattare som du återkommer till? Som du ser fram emot? Jag, ja, Backman är ju eh, höjd över alla andra i dagsläget. Han har ju den här eh, Björnstad. Det är ju en serie. Mm. Också. Även han som har skrivit den här Britt-Marie-historien. Ah. Mm. Eh, där han är, tycker jag, suverän på att få fram känslor. Mm. Eh, och i nästan varje kapitel så knyter han ihop det till någon sorts eh, allmängiltig livs... Eh, så man får lite, lite ont i magen och hjärtat och bara vill krama sina barn. Liksom. Mm. Eh, Adler-Olsen är ju fantastisk eh, och mycket rolig eh, samtal mellan den här Mörk och eh, hans assistenter. Och sen... Eh, ja, nej men det, det är mycket som återkommer. Det, där är jag. Karin Alfredsson är en svensk som jag nu lyssnar på, hennes senaste som är riktigt bra. Mm. En hämndhistoria. Författare. Jag tänker på själva att de är konsekventa i att de hela tiden levererar kvalitet. Finns det författare som du säger, ja men de var bra i de första böckerna sen har de liksom chanserat eller de här som du nämner nu har de liksom varit konsekventa? Har de varit lika bra hela tiden, till och med bättre? Nej, alltså, just i Adler-Olsen tycker jag har blivit lite tråkigare på slutet men det kan ju också vara att man blir mätt som läsare. Sådär. De som inte får ut så många böcker är ju naturligtvis mer genomarbetade. Så. Eh. Och sen finns det ju vissa naturligtvis som man bara, nej jag ska inte läsa dem mer. Men det är också svårt att avbryta en serie. Jag har precis läst nu en eh, om en kille som heter Alex Storm som är, eh, dels så är det ett författarpar de första fyra böckerna och sen är har då den ena hoppat av och plockat in en ny nu i senaste boken. Och då tyckte jag det hände någonting. Men de har också liksom delat på händelsen så att det blir en spin-off bokserie med hans före detta fru i det här fallet. För att den kille som, han är halvkines och halvsvensk och han hamnar i trubbel så att han har då en halvbror i Kina som man ber om hjälp och han är då högsta drakhuvud i en sån här triad. Och då blir han inäslad i det där och blir ansvarig för triaden i Sverige och så går det ut utför. Liksom. Eh, och så hans fru eh, blir i sin tur knarkdrottning i Sverige eh, för att det händer en massa saker. Och så. så då har de dels delat på serien och det ska bli två och nya författare. Då, då händer det skumma saker. Mm. Men det finns också, eh, sen den här ä, familjen Bridgerton är ju en bokserie som en tv-serie och filmer. Om ni vet. Mm, det är inte nej, riktigt er genre. Nej, nej men det är engelsk kostymdrama, kärlek. Och sen den kom så har det också kommit liknande där man pratar om Netflix-böcker på något sätt. Att det ska komma i snabb takt. Så då är det en författare som har kommit på själva tanken och i grunden och skapa karaktärerna, skrev de två första böckerna. Och sen nya författare för att det ska gå fort. Så sitter de skriven nästan samtidigt så man kan släppa, istället för en bok per år så är det så här sex böcker per år eller något, för att Netflix-generationen ska orka hänga kvar. Mm. Netflix-generationen. Otåliga generationen. Generationer. <laughs> ja, ja. Innan vi går vidare från böcker va, så hade jag en fundering. Jag har ju aldrig deltagit i en sån, men vad är en bokcirkel? Det kan vara många olika saker. Ja. Vi har ju en, jag har haft en i jättemånga år faktiskt, där vi, vi läser inte samma bok, vi pratar inte om samma bok. Jag i princip bopratar nya böcker. Och sen uppstår det samtal. Och så pratar vi om allt. Vi hade ett suveränt möte när jag började med hon. Bianca Kronlöfs brev till mannen. Mm. Och sen pratade vi, då var vi bara kvinnor på plats, vilket vi ofta är. Och så pratade vi säkert en och en halv timme innan vi kom till nästa bok. Om erfarenheter och livssituationer och så vidare. Men det vanliga är ju att man har en bok som alla har läst och sen har ledande och ställt lite, har lite frågor på lut. Varför tror vi det här hände och hur tycker vi de beskriver det här? Och sådär. Är det du som väljer vilka böcker som i så fall, om alla ska läsa samma? Är det du som... ja, jag har aldrig hållit i någon sån. Äh, okay. Jag har känt att det är det lite för mycket jobb för mig. Och Då blir jag tvingad att läsa en bok jag inte riktigt kanske vill läsa. Eller något sånt där. Men, men det brukar vara lite olika. Man kommer med förslag. och att man sen tillsammans, nu har jag precis eh, gått en utbildning i någonting som heter Shared Reading, som är rätt häftigt, där man lärt, läser kortare texter, dikter och noveller eh, högt i grupp. Där man då som ledare läser och sen pausar man, i en dikt så läser man ju hela, sådär. men i novellen har man då också plockat ut tillfället där man pausar och pratar om texten innan man går vidare. Sådär. Vad tror vi här då? Hur känns det här? Är det intressant? Vill vi läsa vidare? Har ni några tankar? Är det något som händer? Så där. Som verkar vara ett väldigt intressant sätt att prata lite mer om just litteraturen. Så. Det finns ingen maxgräns hur många man kan vara i en bokcirkel? Det är väl så att man känner att alla har möjlighet att prata. Ja. Är några som pratar mycket kanske det är tre. <laughs> som är max. <laughs> ja. Men eh, känns det okej okay att vi hoppar vidare från Absolut. böckerna? Eh, vad gör du helst på fritiden om du fick vara <laughs> helt för dig själv? Läsa böcker. Är, är det så? Det är, det är böcker? <laughs> ja. Alltså, ja, jag är ju tråkig människa. Så. Känns det är kul att ha hobbyn som sitt jobb? då? Alltså, det är ju för och nackdelar. Ja. Det är ju svårt att säga lite när jag jobbar och när jag inte jobbar. Ja. Sådär. Men det är också väldigt väldigt skönt att aldrig ha ångest söndag kväll. Nej. Det är väl möjligt, alltså, möjligtvis där om man har väldigt mycket och tider att och passa och se till att det liksom eh, så det kan vara jobbigt att gå till jobbet. Men det har det ju inte varit nu på ett par år. Eh. Jag gillar ju också sådana alltså här, sitta på en veranda, lägga ett pussel, jag har börjat färglägga. Mm. Alltså jag har ju tvillingar som är sju år. Ja. Så den här med fritid är ju inte superstort. Nej exakt. Men, men drömmen är alltså en vecka eh, med lite sol och bad själv och böcker. Så. Ja. Och någon ljudbok och någon promenad och äta något som inte är korv och makaroner. Och mm. Om du skulle göra en resa, skulle du få panik om du glömde böcker då? då? Det skulle ju inte hända. Nej. Så, Det tror jag inte skulle. Det skulle jag inte har hända. nästan jämt en bok med mig. Ja. I handväskan eller bilen eller så. Gillar du att resa? Ja. Har du några favoritplatser? och Gillar du att besöka historiska platser? Eh, tidigare alltså Östeuropa är favorit. Och sen London naturligtvis. Så, så i början var det väldigt mycket storstäder. Men sen hamnade jag på en solsemester fast jag aldrig skulle göra det. Och då är det Bulgarien. Så det är också öst. Mm. Lite den här extra kryddan av något annat. Fortfarande när man åker till Bulgarien var det över kanske tre år sedan, innan pandemin. Så ser man ju häst och kärra på gatorna och sådär. Så mm. att det är ju en annan tid mm. fortfarande. Är det Bulgarien som har den här sunny beach? Ja. Och dit ska man inte åka. Nej, för det är för turistigt då eller? Ja, och också gyttrigt. Ja, nej men turistigt. Ja. Och när vi var där första gången så var vi på en väldigt, väldigt trevlig utflykt med en bulgarisk tjej som pratade svenska. Hon hade en dansk pojkvän och hade läst på universitetet. Och hon sa då att det var liksom maffian som ägde i Sunny Beach. Sen om man då är mer upp mot Rumänien hållet så är det ju lugnare och mer sansade ställen. Och där det också är mer en ägare till en hel badort. Mm. Och det låter också, eller flera ägare som äger ihop, men fördelen med det är att det helt plötsligt inte ploppar upp ett nytt hotell framför ditt hotell och sådana här saker. Eh, lite dyrare blir det då eftersom det är samma priser överallt om man inte konkurrerar med varandra och sådär. Men, men generellt sett så har jag väl hört att eh, Sunny Beach kanske folk inte är jättenöjda när de har varit i. Nej, för det är det man har hört. Jag har inte ja. varit i Bulgarien, Nej. men just Sunny Beach. Mm. Ja. Det har en liten smutsstämpel. Ja. ja, precis. Så för ett par år sedan var det väl några som till och med dog eller någon kille som blev nedslagen och av några vakter. Mm. Folk blev bestuna och lite sånt där. Så Men mer uppåt andra håll, det Golden Sun, Albena, Baltic. Baltic är ju ett litet samhälle med några hotell. Mm. Så Östeuropa och ja. London. Ja. Mm. men inte och, tagit med så långt. <laughs> om du mot förmodan skulle glömma en bok så du måste köpa en, behärskar du läsa på liksom engelska eller något ja. annat språk? Nej, inte något annat, men engelska skulle väl gå. Ja. Och du finner det fortfarande kul? Känner du samma sug då? Nej, det, det, så pass är jag ju inte. Nej. Så, som de här ungarna mm. som växer upp nu, som lika väl eller hellre läser på engelska. Det, det blir ju lite mer av ett jobb och det går inte in lika mycket liksom innanför skälen, eller vad man ska säga. Det gör det inte. Svenskan har alltså, jag, jag, jag bara tänker på eh, nutiden, det här med eh, ungdomar och musik. Jag jobbar som som mm. att mm som med böckerna, att, eh, musik på svenska idag är ju mycket, mycket större. Alltså jag tänker på när jag var ung, det var mm. ingen knappt som lyssnade på någonting Nej. på svenska. Nej. De som gjorde det var så här men mamma och pappa lyssnade på Anders Glenmark. Och, mm. och, ja. <laughs> men sen <laughs> kom Kent, ja visst, det var en liten våg där. Men idag känns det som att svenskan i musiken är ju superpoppis. Mm. Jag tänker mig som mm. böckerna också. Ja, eh. Det kommer ju väldigt mycket böcker och väldigt mycket barnböcker och de lånas väldigt, väldigt väl. Och jag märker också när jag sitter och köper in att det är ju övervägande svenskt. Jag har några låntagare som säger att jag vill inte läsa svenskt. men då är det lite jobbigt nästan att hitta. Mm. Så, så det, det känner jag har ett uppsving. Mm. Speciellt sen alla, det hände ju något jätte stort eller omvälvande i och med Lisa Marklund i princip. Så kom det väldigt mycket kvinnor som skrev deckare. Och då blev de också lite mer romaner. De har ju ett privatliv på ett annat sätt än de tidiga manligare poliserna som ofta bara lyssnar på opera och är lite alkoholiserade. Sådär. Medan det är familjeliv och det svärmödrar och så där. Att man väver ihop Alltså deckargenren med romangenren som gjorde ett stort uppsving för deckare, tror jag. Mm. Och väldigt många kvinnliga författare på deckargenren. Och författare överlag då, nu när vi pratar eh, kön. H hur ser det ut där? Alltså kvinnor kontra män. I Sverige menar du? Jag tänker i världen. Jag vet faktiskt inte. Vet lika kanske, eller? Ja, alltså jag skulle ju tro att det skulle kunna vara en av de mer jämlika förhållandena. Mm. Där är jag beredd att hålla med. Uh, I alla fall när jag uh. scrollar böcker på uh. BookBeat. Liksom. Uh. Och där man kanske inte heller bryr sig Nej. så mycket. Ung, unga pojkar kan ju ibland vara lite kinkiga. Äh, det är ju en tjejbok. Mm. Men jag har märkt en hel del äldre män, och då pratar vi så här 70 plus någonstans, som läser böcker som jag skulle klassa som tantböcker. Liksom. Och då blir man lite glad. Mm. Ja, vi är ju på bokspåret ju så då bara kommer en fråga. Vi, vi hamnade på, ja, väldigt lite på, en på fråga sidan. fråga på uppstuds. När, du sa ju liksom att det är den äldre generationen som kommer att låna böckerna aktivt. Alltså under pandemin var ja, det. För men... Alla andra hölls ju borta. Och då fanns det utrymme från att fortfarande dyka upp lite så. Eh, men skulle du säga, är du orolig för den yngre generationen som växer upp nu? Att de kommer bli den här ljudboks... De kommer föredra det och inte läsa böckerna. Eh, det finns väl en viss fara i att det är för mycket annat som är lätt. Där det att ta till och ja. mer roligt. Jag har ju en son till exempel som skulle sitta dygnet runt med telefonen och titta på andra som spelar spel ja. på YouTube om han fick. Ja. Där det liksom hela tiden är ett tjafs om att man kanske kan ha telefonen när man inte gör något annat och inte göra något annat när man inte har telefonen. Sådär vända lite på hans syn där. Mm. Uh, dottern är ju bättre på att göra något annat. Mm. Så, så där, men, men där känner jag också att det är viktigt att försöka på något sätt få in att det inte är en skoluppgift. Att man har gjort läxan. Du ska läsa en gång. Ja, det har gjort det. Uh, och det skapar kanske inte någon superstark läsare i slutändan. Utan man måste försöka få in att det kan bli kul och att man någon gång faktiskt kan ta en bok för att sen kunna hantera en utbildning och samhället och läsa en avancerad tidningsartikel till exempel. Jag har att ju göra. två favoritförfattare från barndomen. Det är mm. Anders Jakobsson och Sören Olsson. Ja. bert Böckerna och Sune framförallt. Jag tyckte de var väldigt lättlästa. Ja. ja, de funkar fortfarande. Ja, och den här knasiga familjen. liksom. Pappa Rudolf och, ja, ja, ja. och Bert när han blev äldre och liksom intresserade sig för tjejer. Men, men liksom lättläst roliga historier, alltså, då, då blev det inte det här att det var en kamp och bli klar med mm, en bok. Utan då läste man för att Och där kan med. ju liksom en ljudbok spela stor roll. Att få tillgång till en berättelse man tycker är kul och sen kunna, och den var inte inläst, då kanske jag får lov att läsa den då. Mm. Att man, då är det också lättare att läsa tror jag. Om man redan känner personerna. Man vet hur, hur den världen ser ut och sådär. Att man inte mm. behöver fixa allt sånt. Utan man kan bara ta till sig det knasiga som händer i just den här berättelsen. Jag tänkte också som, som det är idag. Det pratar vi också med Hannes om. Men just det här med att kändisar då gör böcker. Mm. att Det kan också vara en orsak till mm. att många som Zlatan till exempel. att Folk som kanske inte ens har tänkt på att läsa en bok. Men de är ändå så här, men med slaten, med slaten, är... ja. Zlatan, Zlatan, jag vill veta. Den första Zlatan-boken var ju enormt populär. Mm. Killar i mellanstadiet. Mm. De lånar om och de lånar om och de lånar om. Så en Då bra inkörsport till, till läsning. Ja. Så, så, så det skulle man ju vilja liksom att det äh, var fler som visade på att de läser, speciellt killar. Så där. Eh, och hör man då var väl, eh, Brolin som gick ut och sa nej så sjuk blir jag aldrig att jag läser en bok. Mm. Då, då blir man inte nöjd som bibliotekarie. Nej. Eh. Pratar vi Thomas, Brolin? Ja, ja. ja, ja. Är du unga? är han för i din tid? Jag är eh... Du behöver inte säga hur gammal du är. Nej, men... det, det är hemligt. Jag kan <laughs> inte gå ut med min ålder. Nej. Nej men jag är inte jätteung. Jag vet Nej. vem Tomas Brolin ja, ja. är. Jag glömmer ibland att jag är gammal. Jag kan liksom inte se det. Jag har min Brolin också. Då. Ja härligt. Ja. Eh, nu något helt annat. Gillar du fart och höga hastighet, Typ när du kör bil? Gillar du att gasa lite? Ja. Ja. Det har... Nu blir så där. Vad kommer nästa fråga? Vi har här en bild när du kör 70 genom byn. Ja. ja, ja. Nej. Det var, nej, det i, det det var ingen reflektion nej. från min sida. Utan mer när man hittar på en fråga om en person. Jag, kan typ, kunde, jag har ju pratat lite förut och så. Mm. Men jag kunde få för mig att du gillar ja. nog fart. Ja, så det gör mig inget eh, att eh, köra fort. Och kör. Min mamma säger att jag kör för fort uh, yeah. uh, Men har försökt hålla mig speciellt In i byn. Liksom. Mm. Uh. Men, men, men vägen Göteborg-Malmö är ju trevlig. Ja. Så, det gör mig inget. Nej, det, men nej. Du, du sitter liksom inte och tycker det är obehagligt. Hur nej, man, nej. Du föredrar fart. Ja, speciellt om mm. jag får köra min egen bil. Nu är ju den på verkstaden så där, och kör sambons, det är inte lika kul. Tack vare det härliga snö och väder som kom för några mm. Ja, det skedde då, men det var en fjäder som ah. gick av fram, så jag tror inte det riktigt hade med det att göra. Ah, okay. Dessutom åkte vi på semester dagen efter och fick låta bli att köra min egen bil. Det var ah. dumt. <laughs> tråkigt. <laughs> eh, har du något livsmotto? mantra? När jag var ung så sa jag jämt största möjliga lycka till största möjliga antal. Eh, var något sånt där som jag fastnade för. Men sen tror jag att det ringde något lite sådär fel någonstans. Eh, nej, jag, nej, jag tror inte sådär så att jag ett tag också, du gömma du? Har ni sett eh, Suns of eh, nej. nej. Då har ni missat något. Det är nästa serie. Ja, jag har hört det. Det är ja, många som ja, har sett tagit med tiden. För, för den... Men ja. den har alltid funnits där. Ja. Som nästa på tur liksom. Ja, ja det är det här med den har tid. Den as. Ja. Fängelse. Ja, den har inte, inte någon ja. motorcykelklubb? Ja, Suns of Anarchy. Men oss är en fängelse som också är värd att se. Den tittade jag mycket på när jag var yngre. och ja. gick på ZTV okay. förr i tiden. Ja. Ja. Klassiska ZTV. Mm. Är det dags för Johans avrundning? Vi avrundar med podden. fem snabba. Fem snabba. Mm. Malin, du är på ett nöjesfält. Vad föredrar du, radiobil eller berg Radiobil. Mm. Jag är lite, lite höjdrädd har jag upptäckt. Jag var med sådana här, ni tror att det här ska gå snabbt, lycka till. <laughs> <laughs> jag var i Bålänge för någon sommar sedan och då hade de sådana här VR-glasögon. om man fick kliva upp på en skyskrapa och hoppa ner. Ah. gick inte. Jag backade. Det var obehagligt. Ja, jag kunde inte ens kliva av plankan liksom. <laughs> har du alltid varit höjdrädd eller någonting som du har blivit? Nej, jag visste inte att jag var det. Okay. Faktiskt, eller det, så. Är, jag har inte testat de där mm. glasögonen, men det, det känns alltså som det är på riktigt. Ja. Du, du vet att du står på en planka Aha. som är 20 och också, millimeter från golvet. Ja. Och ändå... eller jag stod på golvet. Det var liksom... ja. men, men, du... Och första sådär, jag hur gör jag? För från plankan så måste jag hoppa ner. Men jag kan ju inte hoppa när jag står på golvet. Också en sån här ren mm. teknisk, nej. Jag, jag backade faktiskt och klarade den tre. Jag har ju blivit höjdrädd. Det kan vara något ja, med, med ålder. Åldern. Uh -huh. jag, jag blir, bara nu när jag pratar om det blir jag svettig om mm -hmm. händerna. Jag tycker sånt. Alltså min största skräck är att falla. Så nu till nästa fråga mm. med höjdrädsla. Fallskärm eller Kebnekaise då? Bestiga eller hoppa? Hmm. Fallskärm tror jag. Jag vet inte om jag skulle klara det. Men av de två? Ja, uh -huh. fallskärm. Uh -huh. Uh -huh. Mm. Du, vad hade du valt? Ja, Även om jag fick någon, såg någon sån här reklambild av någon som precis kom upp på en liten höjd och hade liksom sprungit upp. Men inte något så högt som ligger. Mm. Jag tror jag, jag hade nog varit nöjd av bestiget och bara få se utsikten stå där. Sen, sen hade säkert höjdrädslan kommit med mig också. Ja, och sen tiden också. Ja, herregud. Ja. Ja okej. Okay. Mm. Ja, du måste bosätta dig någon annanstans. Du får välja mellan Reykjavik eller Tokyo. Reykjavik. Har du varit på Reykjavik? Nej. Eller i Reykjavik. Nej. Ja, nej. Men Reykjavik. Ja. Du väljer Island före Japan alltså? Ja. Mm. ja. Det hade nog jag gjort också. Ja. Alltså det, ja. ja, jag får för så mig att Island är ett härligt land att bo i. Och framförallt att ja. Tokyo är väldigt mycket människor. Absolut. 30 miljoner, ja. Alltså det är världens största stad. Sjukt ja. Och också i och med pandemin så kommer jag på att jag är ganska glad att jag bor där jag bor. Så tänk bara att bo mitt inne i Stockholm. Man bor i en etta eller någon annan liten och brukar liksom gå ut och äta. Du har ingen bil, du måste ta lokala transporter för att ta dig till nästa mataffär och utsätta dig för en smittorisk. Liksom. Mm. Här är ändå egen bil. Att man kan liksom ta sig någonstans utan att känna rädsla. Så. är perfekt i pandemitid. Ja. Jag skulle vilja in till Tillberga. Jag har bott ute på land i mörker och flugor. Och så där har Jag bott för länge nu. Jag skulle kunna tänka mig att se lite ljus. Jag tittar ut genom fönstret. Mm. Mm. Vilken prisutmärkelse hade du valt? Nobels fredspris eller Evert Taube-stipendiet? Pulitzer? Ja den, <laughs> ja, den hade vi med <laughs> som ett alternativ. Ja. Men så blev det Everts istället. Uh, alltså jag är inte alls musikalisk på något sätt. Men man skulle ju kunna ha skrivit någon trevlig text eller någonting för Karamelodikt. För att röra sig inom. Hade du valt Evert alltså? Evertpriset? Ja. Eller stipendiet? Mm -hmm. Vad jag jag. Musik, vad, vad föredrar du för honom favoritgenre? Någon artist? Guns N' Roses. Guns alltså N' Roses. Annat. Det enda konserter jag har sett, det mesta de har varit här är Guns N' Roses. Jag var och såg Never In A Lifetime Tour senast. Aha. Tror du inte? Mm, nej, det, nej <laughs> faktiskt <laughs> nej. Det, nej. det är väldigt nej. mycket gamla tanter nu som uh, hårdrockare. Jag har växt upp liksom. Ja. Levererar de fortfarande? Ja, de gjorde det. Det funkade. Vad är det gitarristen heter? Slash. Slash. Så Eller Soul Hubsong, så det, tror jag. Så Fantastisk gitarrist. Mm. Ja, karaktär. Okej, okay, Guns N' Roses. Uh -huh. Jag har också sett dem med Skid Row som förband med Sebastian Bach. Oh, wow. Det var värt pengarna. Tider. Uh -huh. nu, började, nu går jag igång. Jag älskar uh -huh. musik. Men Sebastian Bach, när det begav sig. Om du frågar mig, en ja. av världens bästa rockröster ja. innan han förstörde den. Och inte eller? så ful heller. Liksom. Om man... Nej, han var ju, han var ju ja. en vacker man. Ja. <laughs> han var? Ja, men han, var, han är väl kanske inte jättehet längre? Va? eller alltså, Hyfsat, han var ju med i Gilmore Girls. Det är ju inte, eller det är väl länge sedan det också nu, men. Ja. Ja. ballader det är ja. något speciellt ja. alltså. Det är det. Ja. Eh, och där har jag också sådär, för jag vet man var ju inte så jättegammal och mina föräldrar skulle hämta mig på någon ut. Jo men när de var här och hade släppt de här två, Use Your Illusion 1 mm. och 2. Mm. För då gjorde de ju konserterna innan de hade släppt skivan tror jag. Men jag hade hittat någon skiva, någon sån här bootleg. Eh, där November Rain var med på. Mm. Och den tyckte jag väldigt mycket om. Och sen var de ju försenade, vilket de är alltid. Eh, håller inga tider och gör som de vill. Så då jag att mina föräldrar stod utanför och väntade på mig så jag gick ut och sen precis när jag kom ut då kör de igång den här November Rain. Och då fick jag gå låg. in igen för att höra den och sen ut igen och sen <laughs> åka hem. Då. Den är underbart bra. Ja, ja. Helt otroligt. Ja, men de där skivorna känner man igen. Use your Illusion 1 och 2. Mm. Gul och blå va? var de för mig. Ja en röd gul och en ja. blå blåblå. Mm. Liksom, mm. eh, då kör vi sista här då. Anser du att James Bond-filmerna är genialt bra eller fruktansvärt dåliga? Ett av mina stora hatobjekt, typ. –Där Jag visste ja. det. Min, min sambo är ju James Bond. Ja. Och de är så sopiga. Sopiga. Ja, ja, men man men, men redan, ja. Daniel Craig är ju snygg. Mm. Så jag har varit på bio och sett en där han mm. springer sig halvnaken. Nej, jo han var halvnaken i alla fall. Det var det viktigaste. Mm. I så om du ska se en James Bond-film då måste det vara med Daniel Craig? Inte ja. Sean Connery? Är inte Casino Royale eller någon av de där jag första? Inte, som inte, han, ja, mm. ja, för då han, han badar och kommer ja. upp ur sådär. Mm. Han badar. Ja. Men vilar i frid, <laughs> Sean, Sean Connery? Ja, ja han, det var ju en stilig man det. Min favorit, Roger Moore. Jag tyckte han var... Han tog komiken in i det där. Tunt bond Tunt bond, <laughs> tunt bond men det är ändå... Ja, ja, ja men jag håller min, med. Min, ja. min Bond. Nej, ingen Bond älskar det. Pierce Brosman kanske är den snyggaste Bond om du frågar mig. Tyckte han, ja, han, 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 såg han såg är en värdig Bond. bond liksom. Han såg ut som en Bond. Ja. Mm. ja, det var fem snabba. Ja, inga fler. Nej, det räcker så. Det räcker så. Ja. Det, det räcker så. Mm. Och vi får tacka dig så mycket för att du kommer och gästa oss i podden. Supertrevligt. Tack själv Jätteroligt mm. att få prata med men han är ju lite glömma bort att någon kanske lyssnar sen. Ja. Ja. ja, men det hoppas vi också. Ja, jo men lyssnare har vi. Eh. Ja, jag hörde det var till och med Norge och... Ja. Den mest det... suspekta tyckte jag det var ju Kazakstan. Ja, det undrar man. Ja, man undrar. Sakta men säkert. Mm. Men USA och Österrike var väl i topp tror jag. ja mm. I topp? Ja, Österrike är... Där hade vi Vadå, femte Sverige? Oj. Femte lyssningar. Vadå fler Sverige? lyssningar i bara Österrike. Det låter jättekonstigt. Ja. Vem lyssnar på Tillberga-podden i Österrike? Ja. Kanske. Är det, du, ja. du, du som gör det, hör gärna av dig och berätta det Ja, är. det hade varit jättekul att få reda på ja. vem det är. Men, och biblioteket öppet? Man kan komma dit nu? Det är inga... Nej, vi, vi har ju som sagt haft öppet, ordinarie öppettider hela tiden. Om det inte varit så att jag varit sjuk. Det har varit en hel del stängt när folk dykt upp. För mycket. Men det är ju för att man har sett att hemma har haft något litet kill i halsen eller en har haft ett kill i halsen och sen har ingen kunnat jobba. Men vi, vi, vi tror att vi är på fötter om det inte kommer någon ny seriös sväng av corona så ja, ska vi försöka få ordning på det här. adressen till dig och Medborgarhuset är ju då Kvistbergavägen 10. Ja. Stor gul byggnad. Ja. Där man även kan gå till öppna förskolan. Ja. Mm. För alla barnlediga föräldrar som kanske vill fördriva tiden med andra mm. likasinnade. Och det finns ju på Facebook. Där man, är det så att det råkar bli stängt så är det Facebook jag kan meddela. Är det så att jag sitter i Västerås och bilen pajar så har jag den i min telefon. Liksom. Det är ju bra. Allt annat tar ju lite längre tid att mm. få upp en skylt eller så. Så håll alltid utkik på Facebook. Och de två sista grejerna vi skulle nämna va? Valborg stundar snart. Ja. Det ser ut att bli en brasa vad jag förstår. Mm. Så då är man välkommen till IP. Nere på Hubbovallen. Precis. Och sen i maj, lite längre fram. 28 maj, Bergstrandsfestivalen. Just det, en lördag. En lördag. Ja. Kristi himmelsfärd tror jag Så res inte bort. Res inte hemma. bort. Var hemma, missa inte den. Den kan bli magisk på många sätt. Det är många år nu som har gått utan att det har varit något riktigt gippo i Tillberga. Precis, men nu är det dags. Nu är det dags. Kommer du vara där Malin? Jag kommer nog öppet som det biblioteket, som det mm. låter. Härligt. Och vi. är vi... författare och sånt. <laughs> ja, det... Lät det som. Du får det gäster. Ja. ja. Förhoppningsvis fler än dem då. Kul. Och vi, vi rullar på. Vi rullar på. Våren stundar och vi har många härliga gäster kvar innan sommaruppehållet. Precis, precis. Så att vi kör på Linus. Det gör vi Johan. Trevlig lyssning nu allihopa och vi ses nästa gång. Ja, tack Malin. Här Självna. får du en applåd. Tack för medverkan.